Snustort och stenhård lerjord. Höstsådden kan inte göras än. På kväll, torkan har varit både på gott och ont för bönderna. Det ska ni se i ett Östnytt reportage strax. Först i sändningen ett övertidsuttag som fått länsarbetsnämnden att reagera i Östergötland. Övertiden för de landstingsanställda motsvarar jobb för några hundra personer. Över 300 personer. Det skulle landstinget i Östergötland kunna anställa idag om de som arbetar vid länets sjukvårdsinrättningar inte hade så mycket övertid. Det visar en enkel matematisk ekvation. Bara första kvartalet i år hade de anställda 145 000 timmar i övertid. Omräknat i helårsarbeten blir det här 82 nya tjänster. Av all övertid står läkarna med sina jourtimmar för en tredjedel. Resten faller på övrig personal. Hälften av övertiden redovisas här på regionsjukhuset i Linköping. På länsarbetsnämnden är man idag mycket kritisk mot all övertid. Och det finns också andra arbetsplatser där dörrarna kunde öppnas för de arbetslösa. Ja, det är ju inte bara inom landstinget säkerligen det sker ett stort övertidsuttag, utan kanske även inom kommunerna. Och vi kan ju inte acceptera att man täcker ett normalt behov av arbetskraft genom att ta ut det här i övertid. Det kan vi inte acceptera. Vi har drygt 8000 människor som vaknar varje morgon utan att veta att de har ett jobb att gå till. Och det här skulle alltså vara ett väldigt värdefullt tillskott av tjänster om man istället för att ta ut den här övertiden, inte bara inom landstinget utan även inom kommunerna, kunde se till att det istället kommer tjänster för de arbetslösa som finns här i länet. 8000 arbetslösa i Östergötland, och lägg till södra Sörmland och Gotland så är det sammanlagt de 12000 utan jobb som vi rapporterade igår. Här är nu Östnytt-journalen med färska bilder från sim-EM i Rom så småningom. Saab-Scanias flygdivision i Linköping har från USA fått en beställning på luftbromsar, så kallade spoilers, till ett värde av minst 100 miljoner kronor. Beställaren är det amerikanska företaget McDonnell Douglas Corporation, och bromsarna är avsedda för de nya trafikflygplanen i den så kallade Super 80-familjen och eventuellt kommande versioner. Bromsarna ska tillverkas i det nya materialet kolfiberkomposit, som i framtiden lär komma att konkurrera med aluminium som konstruktionsmaterial. Drygt 10 år har man på Saab-Scanias laboratorier testat det här materialet, som kommer att användas även i andra produkter än flygplan. Och det här nya kontraktet beräknas ge sysselsättning åt ett 60-tal personer i verkstäderna. Mitt ute i naturen, hopvuxna med skogarna, finns de, skrotbilarna. Men nu ska de bort. En kampanj har varit igång under augusti i Östergötland. Allmänheten berättar var skrotbilarna finns och kampanjen samlar in dem. Det är gamla trotjänare som burit laster av drömmar och hopp. Tills de krockade, eller tills besiktningen eller bara lättjan avlivade dem. Och de står var som helst. Ett vrak står mitt ute på en ö i sjön Tisnaren i Finspång. Men den ska också bort. Varför måste de bort? Ja, det är en miljö- och hälsofara. Det kan till exempel läcka in olja och bensin i grundvattnet. Och det skadar ju, kan ju skada både djur och barn som leker i och omkring. Över 1300 bilar har rapporterats i Östergötland. Men via affischer och brev sprids kampanjen, och rapporterna fortsätter att strömma in till kommunernas hälsovårdskontor. Minst 2000 vrak ska bort i naturen innan vrak och skogar blivit ett. Bilder från EM-simningarna i Rom, de är lite drygt 3/4 gamla. Det är dags för 100 meter fjäril för herrar. På andra banan räknat från längst bort i bild, Bengt Baron. På femte banan Per Arvidsson, båda från Finspång. Kommentator är Åke Brolin och Lars-Erik Pålsson. Bengt Baron på bana 2 och Per Arvidsson på bana 5.
Här blir det åkav. Det är en snabb och det är en kort distans. Jag ska väl nämna världsrekordet också. Matt Grippel från USA har det ansatt i år, 53,44. Det är inte någon omöjlighet att nå på någon av de här gossarna. Och det är Gross på bara tre som kommer att vända snabbast efter 50 meter. 25,24. Markovski är tvåa. Baron är fyra och Per Arvidsson är femma. Ja, det är snabba öppningstider nu. Bengt Baron har en sekund snabbare än på försöken. Och det måste han för att kunna hänga med nu. Per Arvidsson är stark på slutet som vi vet. Och det är Gross. 12 meter kvar. Han är en stor favorit. Och nu kommer Baron och Pära kommer framförallt. Jag tror knappast att vinna medalj. Jag böjde av Per Arvidsson som känner sig. Där är Gross i mål. Och Per Arvidsson blir fyra och Bengt Baron blir femma. Det var väl snopet. Ja, förmodligen är det här EM:et Arvidssons sista stortävling. Också socialnämnden i Nyköping deltar i den pågående kampanjen mot langning och ungdomsfylleri i stan. Östnytt rapporterade ju igår att Nyköpingspolisen vill ha samarbete med Systembolaget. Idag kan vi lägga till att socialnämnden ska besluta om två fältassistenter som på heltid ska ta hand om berusade, bland andra berusade 12-13-åringar som deltar i helgbråken i Nyköping. I Nyköping en fridfull idyll. På helgkvällar slagsmål, fylla och vandalisering. Och bland de som deltar finns 12-åringar. Och det har fått politikerna att vakna. I teaterparken som vi nu sitter i och som nu ser idyllisk och fin ut. Här samlas alltså ungdomar fredag och lördag kvällar. Och det är väldigt många ungdomar som brukar finnas här då. 400-500 stycken. Och miljön bland de här ungdomarna är inte bra. Det förekommer väldigt mycket alkohol. Och det förekommer också lagöverträdelser. Och det förekommer saker som överhuvudtaget inte är lämplig miljö. Speciellt inte för det är väldigt unga människor som finns här. Alltså 12, 13, 14-åringar. Och som alltså finns kvar här i teaterparken. Ända fram till två tiden på nätterna. Vad gör ni för någonting på helgerna? Driver på stan eller jag dricker. Vad sa du? Det händer att vi dricker ibland. Går på stan. Det är att det är väldigt mycket bråk här på stan i helgerna. Det är ju sällan mycket olika grupper här vi köper. Moderater, skinheads. Då går man och kanske hetsar upp här på stan. Man går ju bara på stan liksom. Så det blir liksom kanske att man... Det blir bråk bara för att man har någonting att göra. Socialnämnden fattar i dagarna beslut om att på prov omorganisera arbetet på socialförvaltningen för att komma till rätta med de här problemen. Och det är de här två socialarbetarna som fått till uppgift att försöka minska oroligheterna och fylleriet bland ungdomarna. Ja, först ska vi försöka ta reda på hur det ser ut verkligen och komma till tals med ungdomarna och försöka få med föräldrarna på något sätt. För att stan är ju helt befriad från vuxna personer, utan det är ungdomarna som har makten här i innerstan. Vi vet att de går hemifrån vid 11-tiden på kvällen för att gå in till stan. Och då ställer jag ju mig frågan, vad säger föräldrarna om det? Det är trots allt de vi måste tackla. Jag tror att det är ett lika stort föräldraproblem det här som ett ungdomsproblem. Hur då menar du? Jo, jag tror att... I och med att man tillåter sina unga att gå in på stan. När, som vuxen vet man alltså att det händer ingenting annat än destruktiva grejer in i stan kring midnatt. Och då tycker inte jag att 12, 13, 14-åringar har någonting här att göra. Det handlar alltså om att som förälder måste man alltså bry sig om sina barn. Man måste ta reda på vad de gör. Kommer ni nu att ta kontakt med föräldrar? Ja, självklart. Vi måste ju påtala att det finns brister även hos föräldrarna. Vi kan inte jämt och ständigt gå omkring och klanka på ungarna och säga att ni bär det tokigt åt. Va? Jag menar, ungarna de tar efter oss vuxna. Va? Vi vet att hemma så bryr man sig inte om det här. Va? Vi måste tala om för föräldrarna att nu är det dags. Intressera för ditt barn. Det är trots allt ditt barn. Det är inte samhället. Brukar ni vara inne i stan på helgerna? Ja, ibland. Det är inte alltid, men ibland är det. Var är ni någonstans då? Det är borta på Storgatan här hela, brukar vi vara lite, eller teater ibland då, men det är mest på Storgatan. Vad gör ni där då? Träffar kompisar och sådär. Det brukar flest samlas sådär. Okay. Förutom att prata med föräldrar och ungdomar kommer de två fältassistenterna att söka samarbete med polis, skolor och fritidsgårdar.
För där finns människor som träffar ungdomarna längre tider per dag än vad föräldrarna gör, som bättre kan observera när barnen börjar må dåligt. För det gäller att nå dem i tid innan de fastnat i missbruk, säger fältassistenterna. Eftersläckningen av Fyllingarumbranden igår i Söderköpings kommun har tagit nästan ett dygn. I eftermiddags plockade brandpersonalen ihop sin materiel och brandfaran består allmänt även om det kommer några regndroppar och blir svalare så småningom. Men mer om vädret senare i sändningen. Snustort är det i alla fall och har varit, njutbart för semesterlediga och både på gott och ont för bönderna. Minns ni i våras? Regnet bara vräkte ner och bönderna kunde inte så i all blötan. Idag, 3 månader senare, så är det snustort i markerna. Östergötland har fått 25 mm regn på 2 månader, säger SMHI. Det är stor brandrisk, till och med ute på åkrarna. Grundvattennivån sjunker. Idag är det lika torrt som 1976. Och utan vårens kraftiga regn hade förmodligen ännu fler bäckar, åar och dammar sina. Många måste köra vatten till djuren. Ja, jag får köra in i som stan förstås vad jag gör det. När det inte räcker till, det är de grävda källorna. Det har sinat upp hos dig. Ja, inte riktigt, men det räcker inte till alltså till dem, för de dricker som pass mycket. Förstår. Hur mycket dricker en ko? Ja, nu går det väl åt 100 liter om dagen. Mm. Eller? Ja, det gör det väl förstås. Betesmarkerna torkar. Fast maskrosen förgås ju inte så lätt. Träden blir bruna och många av dem kommer att dö. Djupa sprickor i lera. Det förslår väl knappast med 60-70 mm där. Men här ska det sås. Så ja, meningen är ju att det ska, att vi ska så här. Hur går det? Vete, ja, det är svårt att säga nästan. Försöka om man kan ta något med kultivator eller plöja, det är nästan omöjligt. Har du varit med om så här torrt förut? Ja, det har jag torrt på det här sättet efter 2 år i följd. Det vet jag knappt att jag var med om. Nu är torka inget okänt begrepp för den här delen av Sverige. 1976 och framförallt 1959 var det ännu torrare. Och visst är det fördelar med torrt och soligt väder. Det går lätt att skördetröska. Säden har låg vattenhalt och bönderna slipper dyra torkningsavgifter. De höstsådda grödorna med ett djupare rotsystem ger också mycket bra skörd i år. Sämre är det med vårsådden som på sina håll har brådmognat. Potatisskörden väntas bli normal, fast för potatis liksom för grönsaker gäller att utan konstvatten blir ett magert resultat. Vattenkanonerna har fått gå för högtryck i år. Problemet just nu, ja, det är att leran är stenhård. Det är tungt och besvärligt att plöja. Höstoljeväxterna skulle redan ha såtts, men det är inte många som har lyckats med det. Och för att fröna ska gro så krävs det regn. Men visst kommer det, förr eller senare. Minns bara hur det var i våras. Ja, jag tror vi minns. Genomsnittligt i alla fall inget större avbräck för bönderna än så länge, även om somliga kanske råkat lite sämre och andra bättre ut än, än andra, om man säger råkat bättre ut. Det gällde fastlandet där, också Gotland har vattenbrist, det är bevattningsförbud för södra Gotland upp till och med Visby och det gäller alltså kommunalt vatten. Också där transporterar bönderna vatten till djuren. Jaha, just nu ser det ut så i alla fall som om det ska bli en paus i solandet imorgon. Femdygnsprognosen har ju lovat fortsatt solflöde senare i veckan. Här är i alla fall onsdagens prognos. Ökad molnighet och kanske något regn här och var och svalare, 17-20 grader. Måttlig nordostlig vind på eftermiddagen. Ja, Östnytt i sol och regn varje vardag 18.45 på kväll.